Ja. Så här sitter de mindre erfarna. Ja, mindre erfarna har det, ja. Det är bra jobbat. Går det lite lättare att hoppa ner där? Men du, Ingo, kör här borta på den lilla rampen så här. Du kan ju ta den där lilla ner där, den lättare vägen där borta. Ja, den väggen där, bara åk ner, det är inte så svårt. Ner kommer det. Fan, han slår det. Så, där får du ut på den. Jag får sluta tidigare. Vi håller på så lite. Oj, det går grabbar. Det här kommer inte gå bra. Det kommer gå fint. Ja, det är fullt med skydd på sig. Nej. Du skulle sikta på skydden, sa vi ju. Hur fan kan komma upp det? Tänk på att du ska komma upp Ja, med. jag är imponerad av han. Jag måste säga det. Det kommer man alltid. Du får sätta bra fart om du ska komma upp.